Jag står här med Seman Kakai på Casino Fight Night. Yes. Du är här idag för att coacha min träningskamrat Kayvan, hans andra amatör match. Andra amatör. Okay. När ligger han på fightcardet? Fjärde matchen. Fjärde matchen. Vilken viktklass har han? 68. Han kan, det är nu lite olika viktklasser eftersom det är amatör. Men han kör 66 normalt, men jag tror att jag tror 68. Okay. Och hur verkar han? Det var faktiskt lugnt och det är det som coach så vill inte jag hetsa upp han eller inte peppa upp för mycket. Och det har sagt till honom liksom, vi bör fokusera när det är en timme kvar, värma upp och det är då vi börjar liksom. Peppa upp honom också, då kommer han bara gå med den energin i några minuter och jag försöker berätta, gå in med ditt hela hjärta och gör ditt bästa. Hur är det med dig då? Det är bra, det tränar på. Nu har några matcher som kommer upp. Jag trodde jag skulle vara med på något större, men så blev det inte så att... Det blev lite ändrade planer och jag hade väntat på det ganska länge. Och det har varit inaktivt väldigt länge. Jag har varit inaktivt nästan 6 månader, eller lite mer än 6 månader. Min plan just nu är bara att gå matcher och få mer rutin och bli bättre fighter. Men det är ju så att nu har ju UFC landat i Sverige, så det kommer att komma fler chanser i Sverige. Ja, absolut, och det kan komma chanser innan det kommer ut. Så att, men nu har man ett mer öga på Sverige. Och, ja, det är kul. Hur gammal är du? 22. 22 år gammal? Herregud. Du har ju fan, vad är det? 7-8 år kvar. 10 år om kroppen håller, men det tror jag. Så att jag liksom, du kommer bara bli bäst på nästa. Exakt, jag menar, jag får se det från den ljusa sidan. Jag menar, från de första dagarna. Han är knäckt, alltså 22 bast. Du är riktigt bra rankad i Europa. Du är bara 22 bast. Jag började med skoppen tidigt så jag har lite fördelar. Men du håller till i Göteborg eller? Exakt. Vilket gym? GBG MMA. GBG MMA. Och det är ett bra gäng som tränar där och kör? Det är en hel del proffsfighters där. Vi har Assan, Domingos och lite folk som Alejandro som Kayvan och Båten och Rami. Det är ett helt gäng. Sen har vi Jocke som tränare och en brottare som är från Iran, men han är en all-American och lång bakgrund i USA. Okej, okej. Så det är ett bra team som kör där? Vi håller ihop bra. Och det är väl någon, du ska väl till Globen idag kanske? Ja, men jag har min kompis Brad Pickett som kör där. Ja, okej. Så jag kommer gå på Globen och hemma. Okay. Vem är det? Det är en gammal vetfighter som gått nu till UFC och han har kört en match i UFC. Han började med en förlust, mötte Rena Barao som är en tungtrackad UFC. Men nu ska han möta Tommaso Pedro och jag tror att han får sin första vinst. Bra! Vi kommer ju se dig riktigt, riktigt mycket här på det svenska. Men man måste 22 pass. Det är helt otroligt. Alltså. Jag kanske ser äldre ut. Hela livet framför sig liksom. Då finns det ingen... Alltså, då ska vi nästan vara klar kanske till och med. Att du inte kommer till och med. Jag vet inte, liksom, man bara får se från ljuset. Precis, det måste man göra. Ett eller två år kanske på att bli ännu bättre. Exakt. Bra. Silvan, tack så mycket. Tack. Tack.